I den här uppgiften så ska jag förenkla uttrycket. Jag ser att jag har en 4 precis utanför den här parentesen. Så då multiplicerar jag in fyran i parentesen först. Och Eftersom det är ett plustecken här före fyran, alltså vi ser inget tecken alls men det är detsamma som ett plustecken. Så kan jag också ta bort parentesen samtidigt. Så 4 gånger 2 A. 4 gånger två, det är 8. Så jag får åtta här. Och så sen gånger A. Så jag får åtta A där. Och 4 multiplicerat med minus B blir minus 4 gånger B. Sådär. Och så sen har jag plus 4 B. Plus 4 B. Och nu ser jag att jag har två termer som innehåller bara B. Så då kan jag förenkla här. Så jag får åtta stycken A här. Och minus 4b plus 4b, de här två termerna, de tar ut varandra. Så resultatet blir att jag bara får 8a kvar.